Skön seger, hur känns det? Nej, det känns bra att få 3 poäng. Det känns bra faktiskt. För en egen del, hur tyckte du det gick? Nej, det gick faktiskt bra. Jag kom in och gjorde det bra. Jag visste att jag skulle göra det bra. Det var inte så mycket press om jag ska välja. Många målchanser, men det var ändå så lite ineffektivt. Segern satt långt inne. Ja, vi hade kunnat göra 6 mål, men de ville inte in fram till andra halvlek. Men vad tycker du att ni jobbar på och gör bättre nu under andra halvlek? Nej, vi kom in med bättre energi i omklädningsrummet. Coach snackade med oss lite. Kom ut med mycket bättre energi och vi målade på det. Om du ska betygsätta din egna insats, vad ger du dig själv för betyg? 10 av 10. Och nu väntar en retur här mot Kalmar igen. Det måste vara roligt ändå med dubbelmöte. Ja, det är klart det är roligt. Det är inte ofta det händer, men det ska bli bra att ta 3 poäng där också. Är det någonting specifikt du tycker så direkt efter att ni behöver arbeta med ännu bättre när ni åker ner till Kalmar? Absolut, absolut. Varje match är svår. Det gäller bara att ta 3 poäng så som idag.